Nu ska jag tala om mer eller mindre allvarliga komplikationer till graviditet. Jag tänkte börja med de lite mindre blodiga komplikationerna. Den vanligaste dödsorsaken i den här delen av världen är ju då tromboembolism, lungemboli. Och det ökar ju under graviditet som vi har pratat om. Vi har ovanliga tillstånd, fostervattensembolism. Sepsis kan vi också drabbas av, och det gör ju också att man på många håll har infört den obstetriska newsen för att försöka spåra dem i tid. Men den som jag tänkte lägga mest fokus vid är preeklampsi, för det är ändå en så pass vanlig graviditetskomplikation. Definitionen är ju att det är en gestationshypotoni som debuterar efter vecka 20 och att man har symptom från ett eller flera organ. Orsaken är ju inte helt klarlagd, men någon form av endotelial dysfunktion i den här placenta maternella cirkulationen och som ger en generell vasokonstriktion och därmed en blodtrycksstegring. Man har också en ökad kapillärpermeabilitet som kan bidra till den här komplikationen och tidigare vanlig dödsorsak i denna sjukdom, lungödem. Eklampsi, lite samma andas barn, kanske det betyder att man har fått en kramp under graviditeten. Det kan följa av att man har en graviditets, alltså en preeklampsi, men det kan också vara de enda symptom och det kan komma även postpartum. Help, en annan sjukdom i den världen lite grann genom att det påverkar koagulationen på så sätt att man har låga blodplättar. Man har förhöjda leverenzymer och en ökad hemolys, det är ju det den här förkortningen HELP står för. Men som sagt, preeklampsi är där vi ska lägga vårt fokus om man nu ska välja. Och behandlingen som det står här, det är egentligen inte behandlingen av själva sjukdomen, utan det är hur ska vi ta hand om patienterna när vi träffar på dem. Och framför allt så ska vi försöka minska den stress som patienten redan har på sin kropp, som då yttrar sig bland annat i det höga blodtrycket. Och det kan vi göra på lite olika sätt. Vi ska vara restriktiva med vätska på grund av den ökade kapillärpermeabiliteten. Och vi ska hålla koll på koagulationen av flera skäl, men framför allt att det kan bli aktuellt att vi vill lägga en ryggbedövning. Det kan vara så att vi kallas för att lägga en ryggbedövning under en förlossning, och det är väldigt bra att lägga in den både av då komfortskäl, att det gör mindre ont, men också av medicinska skäl, för att lägga en epidural kan göra att blodtrycket är mer lättreglerat och hålls på en mer normal nivå. Vid en preeklampsi är det ju så att det är trombocyterna som rör på sig först, så länge de är normala så behöver man egentligen inte kontrollera APT-tid eller PK som vi brukar vara standard annars. Jag var jour för några år sedan och då stötte jag på denna kvinna, det är en förstföderska, och hon är inducerad på grund av en preeklampsi. Det blev så att förlossningen gick inte framåt. Hon hade fått en epidural, men och stimuleringen med diverse hormoner hjälpte inte till att få igång det hela, utan hon anmäldes för kejsarsnitt. Och då när jag tog hand om henne så gjorde jag ju som vi har våra riktlinjer, att den här patienten ska vi inte söva, utan jag toppade upp epiduralen. Och så var det det här förargliga som man kan råka ut för, den blev helt ensidig. Så det gick inte att göra kejsarsnittet ursäkta, i den här regionala anestesin, utan hon fick sövas, det gick, var okomplicerat. Och bebisen förlöste, så den var jättepigg. Och var en fullgången baby. Det kan ju ibland vara lite tidigare kejsarsnitt på grund av preeklampsins omfattning. Men i det här fallet var det en fullgången baby. Sen så började bekymren som ju ofta kan vara på de här patienterna som är inducerade. Och har varit i förlossning mer eller mindre. Det är att de får en atoni, och det fick hon. Och hon blödde och hon blödde. 1 liter och 2 liter. Innan vi var färdiga så hade hon faktiskt förlorat halva sin blodvolym. Och under tiden så arbetade då kollegan och vi med diverse medel för att häva den här atonin. Läkemedel, oxytocin brukar ju vara förstahandspreparat. Där man kan ge det högre doser också, som ett så kallat förstärkt oxytocindropp. Hon fick Metergin, som ju är en
ett ergotpreparat som är en drar ihop glatt muskulatur. Därför är de ju inte... denna patienten fick inte metagin, men man skulle kunna ge det om hon inte haft preeklampsi, det var så jag skulle säga. Och hon fick däremot prostinfenem. Och anledningen till att hon fick det är att det är en prostaglandinanalog som drar ihop glatt muskulatur och som man ibland ger direkt utrus och ibland, eller vanligen, ger vi det intramuskulärt i en arm eller så. Trots de här farmakologiska behandlingarna så gick det inte att få någon rätsida på hennes utrus, utan kollegan försökte med diverse medel. Man kan ju sätta in ballonger för att försöka få livmodern att dra ihop sig. Man kan försöka och snöpa till själva livmodern med så kallade lynchsuturer, men inget hjälpte, utan hon tvingade. Och dessutom ska jag säga att vi hade satt ut gasen som hon såg på och gått ut i propofol. Så när vi liksom hade summerat allting, tyckte att vi hade gjort allt, så blev kollegan tvungen att fatta beslut om en hysterektomi, vilket är ganska jobbigt. Hon hade fått en frisk baby, men det var hennes enda barn. Patienten mådde postoperativt fysiskt väl, en viss kreatininpåverkan som ju kan vara både kanske av operationen som sådan, blodförlust, men också att hon hade en preeklampsi. när man sen skickade den här placentan, för det var lite konstigt allting, så visade det sig att hon hade en så kallad felväxtplacenta, eller placenta creta som man lite, vad ska man säga, som ett samlingsnamn använder. Och det betyder att placentan hade växt igenom basalmembranet. Sen finns det olika grader, det kan växa vidare, så växa in i myometret eller ut i fri bukhåla. Och de här felväxta placentorna, de är förknippade med stor blödning. Och nu för tiden hittar man dem ju oftast i förväg av de skickliga ultraljudsdoktorer och barnmorskor som finns. Och man kan då planera kejsarsnittet på ett annat sätt. Så det var nog möjligen förklaring till varför denna patienten inte drog ihop sin livmoder som skulle och blödde som hon gjorde.